kände att Kurbits, ja, det finns säkert någonting som passar mig där. Och det gjorde det verkligen. Jag tyckte Kurbits-kursen var väldigt givande. Man behöver vidareutveckla sig själv. Även fast jag håller på med företag i många år och man vet ungefär hur det går till. Men samtidigt så behöver man kontakt med andra företagare för att få en kick. Och man behöver lite föreläsningar för att man utvecklas varje dag och man lär sig något nytt hela tiden. Kurbits-kursen har ju tagit upp alla vinklar från ett företagande kan man ju säga. Just de här föreläsningarna tycker jag har varit bra. Man har valt ut väldigt bra föreläsare som är kunniga och jag menar, som företagare när man har hållit på några år. Man ser ju vad som är bra och vad som är dåligt. Visste egentligen inte vad man börjar på egentligen förrän det kom igång. Man jobbade då en dag och det var ju väldigt intensivt. Sen fortsätter man ju då hemma och jobba med egna företaget så att säga. Med de verktygen man fick. Ja, det var kul, man såg ju fram emot de här träffarna. Verkligen. Nu fick man verktyg att jobba med och få strukturer på verksamheten helt enkelt. Det är helt klart att Kurbits lett till att man har fått mycket bredare samarbete. Förut kanske man har sett mer varandra som konkurrenter eller så är det ju. Va? Men det är ju mycket bättre att vi hjälps åt. Va? Jag har säkert gjort en 400-500 gästnätter på årsbasis. Som Kurbits har gett, utav den ökningen vi har haft. Alltså. Ekonomiavsnittet var väldigt nyttigt. De verktygen som vi fick där var väldigt bra. Räkna med nyckeltal och vilka delar man ska titta på i resultatrapporten. Allt sånt där som man känner att man borde kunna egentligen. Men sen blir allt med resten av verksamheten så intensivt. Så kanske man lätt glömmer bort den viktigaste delen. Vi pratade en hel del om sociala medier och hur man kan använda det på ett bättre sätt också. Vi hade jobbat en del med sociala medier innan, men det blir ändå när man sitter där och pratar om det och går igenom det tillsammans med alla att man kanske får en skjuts så att ja, men då gör jag det. Kurbits hade ett upplägg som jag blev nyfiken på. Och det var att de hade flera olika delar. Alltså oftast när man går på en utbildning så här i turistsammanhang så kanske man har ett block med ett specifikt ämne. Här var det ju företagsutveckling i stora hela. Coachingtillfällena gav en fördjupad insikt om vad det är vi gör. Eftersom vi fick så exklusivt sitta och prata med någon person som ser verksamheten utifrån. Så det är så mycket energi i rummet och det är så mycket skratt och det är så mycket glädje. Så att det smittar. Kurbitsupplägget var lättsamt. Det var inte så här hårdstyrt utan det fanns utrymme för diskussion och det fanns utrymme för att sväva ut emellanåt. Där kreativiteten föds, det är ju i de här fria diskussionerna. Där man liksom släpper tyglarna lite grann och ser vad som händer. Och sen så plockar jag ner det på bordet igen och säger okej, vad var det som händer nu? Ja, det är det här bra. Det var väldigt intressant att lyssna på dem som kom och pratade. Och få höra deras erfarenheter och få en lite utifrån bild. Och någon som inte då hade träffat oss andra som tog fram andra sidor hos oss som inte var liksom färgade. Behöver man ha någon som inte alls är inne i verksamheten som kan peka på någonting och man får liksom se det från ett annat håll. Så att det är otroligt värdefullt och alla skulle behöva göra det, absolut. Det har gett en spin-off-effekt eller vad ska man kalla det för? Att verkligen fortsätta och mötas och ha fokus på att inte bara då träffas och sitta och skvallra över en kopp kaffe utan kanske gå tillbaka till häfterna och titta. Vad var det vi gjorde? Vad sa vi då?